Och välkomna till en ny video! Vi har beställt lite grejer från Shane så att vi ska visa vad det är. Yes, så det blir en haul. Så det är du och jag som har beställt. Ja, och sen... Oh, nu öppnade sig himlen. Jag vet inte riktigt vad du har beställt. Nej. Och du vet ju inte ens vad jag har beställt. Nej, men jag vet ju lite på vilket tema det är du har beställt. Ja. Så här, för du la ju bara i dit i korgen och sen beställde jag. Så jag kollar ju inte supernoga. Och det är jättebra för att... En grej så har jag ju försökt få med i korgen innan, två gånger innan, och jag har inte åkt med. Nej, och nu har du åkt med för att jag inte kollar så noga. Ja. Oh no, jag kan nästan tänka mig vad det är. Ändra är det typ något smink, för att det är sånt jag brukar säga nej till. Eller så är det ju något så här glitter. Ja, okej, okay, vi får se. Kör, det är i alla fall ett ganska stort paket. Oh, kolla, det var bra. Ja, jag sa det, ta försiktigt bara så du inte bara drar... Jag bara såhär skapar i. Ja, bara för öppnat, ja. Mm-hmm. Vad är det här? Jag får se. Jag tror att det är en tisha jag köpte till pappa. Ska jag öppna och visa? För annars gör jag mig. Ja, men gör det. Men den är nog bara vit och så det där märket på bröstet. Och se hur den känns i materialet. Ja, vi lägger den på ifall den kanske inte alls duger åt honom. Den var lite konstig i materialet. Den ser lite tunn ut. Genomskinlig. Ja, det är med. Så. Ja. Okej, okay, ja, vi får se. Så ser den ut i alla fall. Det är ju typ så här ungefär som Fred Perry ser ut. Så det är alltså, en, det var ju fin, en kopia på det. Håll upp den lite då får vi se. Den är bara vit och så det där gröna märket. Ja. Den ser lite fyrkant. Men gud, är det märke? Eller är det lyser igenom? Den ser typ så här smutsig ut. Nej, det är för att den är vikt på baksidan. Ja. Ja, du ser inte det. Du ser inte det, men du syns i kameran. Okej. Okay. Ja. Ja. Det blir bra. Jag bara sa. Vi får se. Vi får visa pappa och se om han gillar den. Jag tyckte den var fin. Den såg dock genomskinlig ut. Ja. Vad tyckte du? Du tyckte den var fin? Jag tyckte den var fin, men materialet kändes lite konstigt. Okej, okay. Vi får se. Annars får den gå tillbaka. Mm. Han får prova och se vad han... Precis. Mm, vad är det? Vad får vi se? Nail någonting. Vad är det för något då? Nail training. Här ska vi visa. Gud, vilken stor lada. Jag hoppas att det är som jag har tänkt mig nu, för jag har ju en tanke på vad jag tror att liksom... Hur den ser ut. Men jag och hur det. Du har tänkt att du ska använda det till. Åh, oh, tur. Okay. Jag också. Okej, det här var jättebra. Ja. Det är för att jag... Och det ser nästan lite nasty ut. Ja, jag vet. Jag tycker det är ju väldigt kul att göra naglar och sånt. Ja. Och då tycker jag att jag vill öva liksom mer. Mm. Du har ju gjort naglar igår, du kan väl visa dem då? Och de är... Har du liksom gjort på dig själv? Men det är lösnaglar. Jag brukar göra på typ. Ja, men nu har du satt på en hel lösnagel och så har du gjort så här skällack på, eller? Ja. Ja, okej. Okay. Whatever, jag tror de förstår. Okej, okay, jag får se. Ah, man kan böja det här fingret. Och då fingret. Ska man ju då ta den här. Mm. Förlåt för den här. Så kraschen. Ja, då ska man då ta den och typ, ja, så. Och så böjer man. Ja, så att och du kan vinkla den mot dig liksom. Och sen så får man ju såna här. Ja, massa såna ligger ja, det där, så ja. Exakt. Mm. Så sitter man ju på. Ja. Och sen typ kan man ju använda denna som en så här att öva på. Mm. Men man kan ju också så här sätta på en tipp. Också. Ja, för att öva hur du skulle gjort det och så. Ja, superbra ju. Har du någon aning om vad det kostade? 79 tror jag det var. Okej. Okay. Mm. Jag tror det var på lite... Billigt ändå, för det verkar ju vara jättemånga sådana där. Ja, jag tror dock det var på rea. Okej. Okay. Men... Känns som det alltid är rea på Shein. Ja. Sa vi ens att det var från Shein vi har beställt? Jag tror det. Ah, ja. Det är från Shein. Ja, om vi nu inte har sagt det så... Det är smart, för jag har kollat på det där innan men jag har blivit lite snål. Och så har jag köpt en massa små fingrar. Jag kan visa sen. Ja, men det har vi nog visat i någon annan video. Ja, men du de kan... funkar inte riktigt. Jag visar sen. Det här var nog lättare för att det blev som ett sorts stativ. Så att den sitter mer fast. Och man kan böja och man får liksom naglar och öronen. Ja. Det är en massa. Superbra ju. Och sen vet jag att man kan ju bara beställa de här också. Mm-hmm. Men det var ju väldigt många också. Ja. Nu fortsätter vi. Ja, perfekt. Mm. Nu såg jag vad ja, jag ser det här är mitt. Yes, det beställde du nästan varje gång. Men du tycker att de blir så smutsiga och så. Men jag har inte min mobil här i nu. Men mina blir alltid jättesmutsiga på baksidan. Så att... Det blir det lite när det är sånt här silikonmaterial. Ja, så att och jag... sen är det också kostar mellan 15 och 20 spänn. Ja, så jag passar på varje gång jag liksom beställer. Och sen eftersom de är så billiga så tycker du också att det är lite kul att byta. Att byta. Ja. Så, det blir, ja. Blir det. Det här är också till mig. Nu kommer allt mitt först. Ja. Ja, okej. Okay. Det här är
till elfilen så här nya typ sandpapper för att de blir utslitna efter ett tag. Yeah. Nu pratar jag lite tyst. Ja, okej. Okej, nu kommer jag faktiskt kolla och ta någonting som är till dig för att inte allt mitt kommer. Aha, okej. Okay. Okay. Eller inte till dig. Men... ja, det så, där är... det här kan vi inte väl inte öppna. Nej, det blir så... men du vet ju vad det är. Adrian, för han fyller ju 18 i år. Mm. Så att detta är till hans kalas. Han fyller ju typ om så här 3 veckor. Ja. Det är så det är sådana här stora ballonger, 1-8. Vad sa du? 8 eller 1. Men jag tror det är samma. Ja, och sen. Men jag har beställt 2. Eftersom vi ska ha ett kalas med släkten här. Och ett kalas med släkten i Värmland. Så jag har köpt 2 liksom. Det är sådana det står 18 på. Det här är... det syns på framsidan, den du har häråt. Ja. Det är som... ni ser att det står Happy Birthday där. Och om du vänder så ser ni att det är den formen. Så det blir så här som vimplar. Ah. Så om man hänger upp så blir det många sådana på rad. Jag tänkte så här, ja, i uterummet. Det har varit jättefint. Ja, så det tror man jag blir fint. Man märker ju vad du har ett tema. Precis. Typ svart och guld då. Ja, mera. Men vet du vad? Varför har jag köpt silverfärgade 18 då? Nej, allt... vilken fil! Ja, vilken fil. Vad kul att du sa så här. Man märker att du har tema svart och guld. Man fast märkte nog inte det. 18 ballongerna var i silver. Okej, det blir jättebra. Ja, det är för... Adrian kommer ändå inte tänka på det. Det är bara jag som kommer tänka på det. Ja, antagligen. Och Amanda och Lotta. För sen har jag köpt något annat. Ja, strunt som... vad gör du nu? Vad har du köpt nu? Hej, det är min handväska! Snygg ändå. Mm. Ta upp den får vi se vilken fin gul färg. Jag trodde den skulle vara mer såhär stenaskul. Fast den är ändå så ganska klar gul. Men ni som såg våran video när Mira gjorde så lite hiss och dit. Vad har du köpt? Prössla färdigt där nu då. Så. Oj, så kanske jag inte skulle göra. Jo, jag kommer inte skicka tillbaka den. Jag ska ha den. Okej, nu ska jag säga först då. Ni som såg när Mira gjorde hiss och diss på våra temaköp. Då hade jag ju köpt några handväskor och så. Och då var ju du också så här, Mira. Så här, är du seriös? Ska du ha den här? Men sen nu när jag använder den jättemycket. Då tycker du ändå att den är helt okej. Okay. Jag vill inte vara taskig. Jaha, okej. Okay, du bara djurig för mig. Men jag tänker så här. Den är ju inte så hemsk. Men den här. Det här är på typ en annan nivå. Okej, jag har en svart klänning på mig nu. Jag känner så i alla fall. Mm, men Mira, jag har en svart klänning på mig nu. Nu ska jag ta på mig den där. Mm. Och så får du filma mig. Så får ni också kommentera här nu. Är det så hemskt? För jag tänker ju det när man... jag har ju ofta helt svart. Och så har jag svart väska också. Det är det som är så tråkigt. Därför tänker jag så här. Men nu köper jag en väska med lite färg så att du bryter av lite och så. Alltså det kan vara fint på, men alltså... du har satt den ut och in, tänkte jag säga. Nu får du bara spännet. Okej, nu testar jag. Ja. Så, kolla. Jag tycker det är liksom så här lyfter. Nu har jag i och för sig bara en sån här t-shirt-klänning. Ingen speciell klänning. Men ändå, är inte det här snyggt? Ja. Eller, nu får inte du bara säga ja för att du inte vill vara taskig. Tycker du så här? Om jag hade kommit hem från stan nu och bara så här, kolla mina, jag köpte min väska. Hade du då så här, eller... du får vara ärlig, tycker ja, du det? Ja, jag hade sagt ja, lite. Du tycker det är fult? Lite. Okej, okay, jag är i alla fall avslöjd. Jag tycker det var alltså, fint. Det är ju inte fult, men jag tycker... nu ska vi se hur den är också. Den sticker ut väldigt mycket. Okej, okay, det är bara ett stort fack i alla fall. Ja. Och så är det 2 tryckknappar. Mm. Jag är helt nöjd. Bra. Det är det viktigaste i alla fall. Eller hur? Jag tycker det var fint. Och Ellie. Och den kostade typ... 65 kronor. Wow, vilket fint. Och då tänker du så här, ja klart den gjordes för sådana. Ja, men den fanns i svart, den fanns i blå, fanns i massa färger. Men jag ville ha något annat bara för att... som men sagt, det blir svart. Bra. Eller hur? Och Ellie kollar bakom dig. Ellie, hej! Är den fin? Är den fin? Ja, nu fortsätter vi. Ja. Ja, då fortsätter vi på sån dag. Ja, jag ser ju nu. Ja, men det spelar ingen roll. Allt ska visas. Massa ballonger. Ja, nu gick det inte riktigt in i temat kanske. Nej, för nu gick jag ju tillbaka till det gråa temat. Ja, silver, ja, exakt. Ja, det får vara blandat, guld, silver och svart. Det är ju konfekti i ballongerna. Jag vet, och det är ju ett nerköp från min sida. För det jag gillar inte det om någon spricker. Du kommer bara, åh nej, du måste hämta dammsugaren, vänta lite nu. Så kommer du låta. Så det är ju typ så här 20 vita ballonger med konfetti i, och så är det 20 typ gråa ballonger. Det blir bra. Det blir jättebra. Mm. Jag tar ditt sista som du har köpt. Okej. Okay.
toapapper. Ja, och det står ju också så här: holy, you're 18. Och så står det typ så här: your 18 birthday. Och typ sån här med bajsemoji på. Det ska jag, men eftersom var väldigt mjuk. Ja. Alltså det kommer smula sig hela. Fast han, nu är ju Adrian i Thailand. Mm. Och han säger ju att en av sakerna han saknar hemifrån är mjukt toapapper. Ja, nu kan han ha så han kanske, mjuka toapapper. Alltså han kanske tycker det är jättebra. Mm. I och med att han också bor ju i källaren här hos oss och har ju typ en egen toa. Mm. Därför tyckte jag att det var lite kul att den dagen han fyller ska jag springa ner och sätta den rullen. Det var bara så här ploj. Mm. Mm. Ja, hon har liksom så här. Ni ser ju. Ligger som en liten korv i mitt knä. Fast hon har en hel soffa. Ja. Ja. Perfekt. En borste. Ja, är det till svink eller till nagel eller vad är det? Naglar. Mm-hmm. Eller man kan ha det till båda. Uh-huh, men jag kommer ha det till naglar. Så här, för att när man har filat med sin lilla elfil då kommer det så mycket damm. Uh-huh. Det är så här skit och då vill man liksom bara så här, innan man tar på nagellacket liksom. Ja. Jättebra. Mm, så att det inte blir kvar liksom. Det var väldigt mjukt. Det var typ. Nice. Så det inte blir kvar helt enkelt så här slipdamm på naglarna liksom. Ja. Mm. Jättebra. Yeah. Nu kommer vi till det du inte har sett. Eller har ju sett det, men du har inte tänkt på det. Mm. Vad tror du att det är? Ja, men det är ju typ det jag sa innan. Något smink eller något glitter eller någonting som jag bara... Glitter! Jag får se. Det är jätteglittrigt, Mona. Oj, vänta. Och väldigt smult. Alltså det är typ mindre än typ socker. Det är typ socker. Okej, och det där är alltså glitter till naglarna då? Ja. Hur ska det komma på rätt ställe liksom? Det undrar jag också, men för att underlätta lite så kommer vi till sista grejen. Mm-hmm. Och det är så här, jag vet inte riktigt. Jag öppnar för att förklara. Ja, då kanske vi ser bättre. Ja. De här trattarna vet jag inte vad det är. Nej, men det är väl för att du ska hälla glittret i där om det är lättare att pricka typ. Tror du inte det? Okej. Okay. Ta fram trattarna bara. Så man håller här, så här typ handen så här när man glittrar. Mm. Och sen så kommer ju glittret här. Och då kan man ta ut den och hälla tillbaka i förpackningen. Och sen kan det ju vara glitter kvar. Mm. Och då är det också här. Mm. Och sen här under så är det ju också så här... Mm. Det är ju liksom inget hål. Så att då... Men ganska smart apparatsak i alla fall. För att underlätta det hela. Jag kände också det. För det är jag som behöver städa om det blir smutsigt. Så. Det är det. Visa trattarna också då. Den här vet jag inte riktigt. Det är väl för att typ hälla tillbaka det i lådan. Typ, eller så. Ja, kanske. Eller så att jag kan göra typ så här. Säkert. Ja, jag tror det med. Men alltså, jag gillar ju absolut inte glitter och sånt där. Men det var ju ändå väldigt smart grej. Ja. Det var ju faktiskt. Ja. Men det var väl ändå bra saker. Jag är mest, alltså så här, jag är jättetaggad på att prova glittret. För jag har aldrig haft så här nagelglitter förut. Eller jag har haft så här, typ så här stora glitterkorn. Okej. Okay, så det blev ju bara jättekonstigt. Det var därför jag ville ha så litet så här. Mm. Som fattar. Så nu kan jag ju öva med mina övningsnaglar i alla fall. Mm. Precis. Ska du sticka och hämta en sån där som du hade sedan innan? Okej, nu har jag gellack på den. Och eller jag har tid på också. Men man måste ju måla typ direkt på. Alltså så här, det är väldigt svårt att fästa liksom tippen på den. Fast var det inte så att till de där var det en liten, som sagt, bräda, eller vad man ska säga, med magnet som de satt fast, eller manet? Nej. Manet heter det inte, magnet. Nej. Nej, var det inte det? Är det någon annan? Det är en annan. Det är ytterligare några andra du har. Mm. Så den där ska typ bara stå. Det är bara platt under. Ja, och så, men man, den har klister, men efter man har använt den en gång kan man inte sätta fast den. Nej, jag fattar. Så det kom, den här kommer ju underlätta jättemycket mer eftersom det är både stativ och man kan böja. Jag undrar hur den ser ut. Mm, men det är nog för då kan, glider den inte lika mycket. Den glider inte lika lätt. Nej. Ah, men ja, kanon. Det var jättebra. Så jag köpte ju egentligen bara, förutom alla 18 års grejer, så köpte jag med en tröja till pappa och en väska till mig. Sen var det med till hans kalas. Och du köpte mest bara nagelsaker och ett skal då. Ja. Men det blev ju super. Ja. Och hela, nu kommer jag inte ihåg, men... Alltså det här kostade ju bara några hundralappar. Ja. Alltså jag kommer inte ens ihåg vad det är. Jag tror att mitt kostar 100 typ
Ja, jag tror också det. Så det var ju ändå ganska billigt. Billigt. Så mycket grejer. Eller så, bara fingrarna hade ju kunnat kosta 140. Ja, gud så, ja. Jag tyckte det var värt. Yes, men kommentera nu gärna. Dels vad ni tyckte om min väska, om den är så hemskt som Mira säger. Den är inte så hemskt. Nej, okej, vilken tur. Du ändrade lite när du såg den ja. På, så att säga. Ja, men den stack ut. Ja, det är klart den gjorde. Det är en väldigt utstickande färg. Ja. Det håller jag med om. Men om ni gillar Hauls. Så tryck tumme upp. Yes. Kommentera gärna. Mm. Om väskan och vad ni tyckte om shoppen. Mm. Och såklart prenumerera. Ja. Det är många mer som kollar än prenumerera. Så glöm inte att trycka på prenumerationsknappen. Och gärna också på ringklockan. Ja. För vad händer då? Då får ni en notis när vi släpper nya videos. Precis. Det gör vi på fredagar klockan 2 och ibland någon extra på tisdagar. Precis. Och så är det ju alltid klockan 2 oavsett. Ja, det är en enda gång på alla år nu som vi har släppt. Jo, i början hade vi lite andra tider och så. Men ja. Från att vi började med fredagar klockan 2. Det var bara på midsommarafton som vi släppte på dagen innan. Ja, och följ oss på Instagram där vi heter Mira Victoria. Precis. Hoppas ni har en bra sommar. Så ses vi snart igen. Ja. Hej då!